Nu har han! Han är svag stående, så försök att gå ner. Kör mycket jabb och mycket frontkick. Bra, bra Simon! Bra Simon! Oh! Okej, vi får bryta då. Viktigt. Du har han nu, du har han. Du har han. Det går bra där Simon. Det går bra där Simon. Okej. Okay. Första ronden är slut i första. Okej. Gick det bra? Där.